Sista hitet i vattnet i dessa försökstävlingar på 100 meter frisim. För ett år sedan krävdes det 51,84 för att ta sig in bland de åtta snabbaste. Och sista tiden till P-finalen då den var 52,63 och har vi det att spela med när avslutningen nu kommer till oss. Vi har sista hitet upp mot 50 meter och det är mittenbanan Isak Eliasson som då är snabbast ut. 23,67, en snabb öppning. Oj, 23,67, en riktigt snabb öppning här utav Isak Eliasson. Vi håller lite koll på den. Mästerskapsspår här. Och Isak Eliasson då som har det svenska rekordet, juniorrekordet som lyder då på 49,39. Upp mot målgång så är det dock Isak Eliasson som kommer att hålla andan och vi får in honom på en fin tid här på 49,85. Tvåa, det blir Älvsborgs Adam Pålsson 51,42 och tredje platsen går till Helsingborgs simmaren Jonas Holmström 51,60. Alltså Isak Eliasson, de snabbaste tid 40.